Hej och välkommen till Encaustic House och den här utbildningen som heter Encaustic Art Basics. Jag heter Eva Mandelqvist och jag har översatt den till svenska. Det här är en fantastisk kurs. Den innehåller så många olika delar. Så det spelar ingen roll om du är nybörjare eller om du har hållit på att måla länge. Du kommer att hitta nya saker, nya vinklingar. Under mina år med Encaustic Art så har jag haft en stor förebild och det är Michael Bossom. Och den här kursen baserar sig på hans bok och DVD, Encaustic Art Basic. Och det är också Michael som guidar dig genom alla kapitlen. Den här kursen är anpassad för att fungera digitalt. Och det är massor av extra videomaterial, fler exempel och en väldigt pedagogisk steg-för-steg del där du kan ta det lugnt och metodiskt. Så du har massor av skoj att se fram emot och du kan återvända till kursen och till de olika delarna när helst du vill. Och har du frågor, då är det bara att du kontaktar mig. Du hittar mig på encausticart.se. Så välkommen in i den här fantastiska världen av färger och ha kul!